Lektion 1. Global medvetenhet. Det är något som världen snarast borde vända sitt samvete till. Jag håller helt med. I Angola lider en av 334 invånare av allvarliga problem. Ja. Statistiken är häpnadsväckande. Många människor står inför problem som fattigdom och brist på resurser. Det är förskräckligt att tänka på hur många som dagligen möter sådana svårigheter. Precis. Angolaner förtjänar bättre tillgång till grundläggande tjänster som utbildning och hälsovård. Absolut. Utbildning kan bryta fattigdomscykeln och stärka individer. Dessutom kan det öppna dörrar för kommande generationer. Ja. Att investera i utbildning är att investera i landets framtid. Vad kan vi göra för att bidra till att öka medvetenheten om dessa frågor? Att dela information är viktigt. Vi kan prata om det på sociala medier eller organisera evenemang. Bra idé. Att engagera samhället kan generera stöd och handling. Vi skulle också kunna samarbeta med organisationer som redan arbetar i Angola. Ja. Att samarbeta med dem kan förstärka våra insatser och nå fler människor. Det är viktigt att göra dessa röster hörda. Alla förtjänar en chans. Precis. Vi kan underlätta diskussioner om hur man kan stödja utvecklingsprojekt i Angola. Det är ett meningsfullt tillvägagångssätt. Medvetenhet och handling kan göra en bestående skillnad. Tillsammans kan vi inspirera andra att engagera sig i arbetet. Lektion 2. Jakten på färska ingredienser. Finns det några mogna tomater att få tag på? Låt mig kolla in det här ståndet. De brukar ha ett utmärkt utbud. Det låter lovande. Färska tomater kan verkligen få en rätt att sticka ut. Ja. De ger så mycket smak. Jag hoppas att de har några bra. Jag letar efter den perfekta balansen mellan sötma och syra. Precis. Rätt tomater kan förvandla en enkel sallad till något alldeles extra. Absolut. Och här är ett paket med mogna tomater, och de ser underbara ut. Fantastiskt. De är vackert röda. Planerar du att göra en sås? Ja. Jag funderade på en färsk tomatsås till pasta. Det skulle vara utsökt. Det låter gott. Jag älskar hemlagade såser. De smakar så mycket bättre. Tack. Dessutom är det givande att göra något från grunden. Jag håller med. Ansträngningen blir värd mödan när man smakar resultatet. Hur brukar du tillaga dina tomatsåser? Jag älskar att tillsätta vitlök, färsk basilika och en aning chili för lite hetta. Den kombinationen låter underbar. Jag kanske måste stjäla din hemlighet. Känn dig fri. Matlagning handlar om att dela och experimentera. På tal om att experimentera, föredrar du att laga mat med eller utan recept? Jag tycker om båda, men att laga mat utan recept ger mer utrymme för kreativitet. Jag förstår helt. Ibland kommer de bästa måltiderna från improvisation. Ja, visst.
Låt oss ta de här tomaterna och se vilka andra färska ingredienser vi kan hitta. Bra idé. Den här marknaden är full av möjligheter till middag. Lektion 3. 4 atletiska triumfer. Jag läste om Satopek. Han vann loppet efter att ha tävlat i flera grenar. Ja. Han var otrolig. Han utmärkte sig inte bara i maraton, utan vann även 5000 och 10 000 meter i OS 1960 och 1964. Precis. En sann atletisk legend. Hans beslutsamhet var oöverträffad. Det är imponerande att vinna i så krävande grenar. Han var en kraftpaket. Det visar verkligen hans mångsidighet. Kommer du ihåg hans berömda träningsmetoder? Absolut. Han trodde på att träna hårt och tänja på sina gränser. Ja, han sprang till och med berömt nog i snön utan skor. Det är otroligt engagemang. Det är engagemang, helt klart. Jag beundrar idrottare som gör det lilla extra, bokstavligen talat. Hans ikoniska seger i OS i Helsingfors 1952 var också ett avgörande ögonblick. Ja, absolut. Han blev den första atleten att vinna guld i alla 3 grenarna under ett och samma OS. Bara det är en monumental prestation. Det sätter ribban högt för alla idrottare. Tror du att hans tankesätt spelade en stor roll i hans framgång? Utan tvekan. Hans starka beslutsamhet och tävlingsanda var viktiga faktorer. Och låt oss inte glömma hans sportsmannaanda. Han motiverade även andra löpare. Ja. Han visade att kamratskap är lika viktigt som tävling. Jag tror att hans arv fortsätter att inspirera idrottare runt om i världen idag. Ja, sannoliken. Att fira sådana anmärkningsvärda prestationer håller idrottsandan vid liv. Lektion 4. Det brittiska imperiets arv. Det är intressant att fundera över, utan det brittiska imperiets överlevnad, vad skulle det innebära för världen? Sannoliken. Det skulle inte finnas någon överlevnad trots allt som det brittiska imperiet har stått för. Precis. Imperiet påverkade global handel, kultur och till och med språk. Det gjorde det. Vi måste dock också beakta koloniseringens effekter. Sant. Koloniseringen medförde både framsteg och betydande utmaningar. Ja. Många kulturer påverkades, på gott och ont. Imperiet lämnade sannoliken ett komplicerat arv. Vissa ser på det med beundran, medan andra ser lidandet det orsakade. Precis. Historia är sällan svartvit. Det finns många nyanser av grått. Med tanke på det, vad tycker du att vi borde lära oss av detta arv? Att erkänna både framgångarna och bristerna är viktigt. Ja. Utbildning spelar en nyckelroll för att förstå vårt förflutna. Och det hjälper till att förhindra att historiens misstag upprepas. Ja, det är avgörande. Att förstå driften att expandera och kontrollera. Det är en påminnelse om vikten av respektfull samexistens och samarbete.
Absolut. Empati är avgörande när man granskar vår gemensamma historia. Ja. Genom att lära av det förflutna kan vi arbeta mot en mer inkluderande framtid. Bra sagt. Kanske borde vi föreslå en diskussionsgrupp om historiska perspektiv. Det är en fantastisk idé. Engagerande dialog kan skapa djupare förståelse. Låt oss brainstorma några ämnen och bjuda in andra att vara med. Lektion 5. Operans återuppkomst. Jag fick nyligen veta att en ung skådespelare åkte till Italien för att studera opera. Det är fascinerande. Italien är den perfekta platsen att fördjupa sig i operakulturen. Absolut. Opera har blivit väldigt modernt, särskilt bland den yngre generationen. Verkligen. Det är inspirerande att se unga människor följa sina passioner inom konsten. Tror du att sociala medier har spelat någon roll i denna återuppgång? Visst. Plattformar som Instagram och TikTok låter operasångare visa upp sina talanger. Ja. Jag har sett utdrag ur föreställningar som har blivit virala. Det exponerar opera för en ny publik. Dessutom gör samarbeten med popartister opera mer relaterbar för yngre fans. Precis. Att blanda genre gör det mer lättillgängligt och spännande. Har du någonsin funderat på att gå på en operaföreställning? Det har jag. Det känns som en upplevelse som kombinerar historieberättande med otrolig musik. Sannoliken. De känslor som förmedlas genom opera är ofta djupa. Vilken skulle vara din första opera att rekommendera för någon som är ny inom konstformen? Jag skulle föreslå La Bohème. Den är både vacker och tragisk, en perfekt introduktion. Det låter underbart. Jag har hört att musiken från den är fantastisk. Det är det verkligen. Dessutom fångar berättelsen essensen av ungdom och kärlek. Jag antar att utforskandet av opera inte bara handlar om musiken, utan även de bländande framträdandena. Absolut. Scenografin, kostymerna och artisternas passion fördjupar dig i deras värld. Jag är exalterad över att dyka ner i operavärlden. Kanske kan vi gå tillsammans. Lektion 6. Stärka teamkommunikationen. Jag tror att regelbunden kontakt med ditt team är avgörande för framgång. Absolut. Jag planerar regelbundna videokonferenser för att säkerställa att alla är samstämda. Det är en bra strategi. Hur ofta håller ni dessa konferenser? Jag brukar ha dem en gång i veckan. Det håller momentumet uppe. Veckomöten möjliggör uppdateringar i realtid. Har du märkt några förändringar sedan du implementerade dem? Ja. Teammedlemmarna känner sig mer engagerade och informerade om pågående projekt. Det är fantastiskt. Transparens kan främja en samarbetsanda. Absolut. Jag uppmuntrar också alla att dela med sig av sina idéer under dessa samtal. Att involvera teamet i diskussioner kan väcka kreativitet. Precis. Jag tycker att brainstorming tillsammans leder till innovativa lösningar.
Vilka verktyg använder ni för att underlätta dessa videokonferenser? Vi använder en pålitlig plattform som möjliggör skärmdelning och inspelning för senare referens. Utmärkt! Att ha tillgång till tidigare möten kan vara värdefullt för nya teammedlemmar. Ja. Det hjälper dem att komma igång snabbt. Vilka andra strategier använder du för att hålla kommunikationen öppen? Jag har skapat en chattgrupp för snabbare uppdateringar och informella samtal. Det låter underbart. Det kan skapa en vänlig atmosfär. Det gör det. Humor lättar ofta upp stämningen under hektiska tider. En lättsam atmosfär uppmuntrar till öppen dialog. Precis. Jag säger alltid att lyckliga team är produktiva team. Bra uttryckt. Låt oss sträva efter att skapa en ännu mer stödjande lagkultur. Lektion 7. Planera din resa. När jag planerar min resa undrar jag, borde jag boka boende först? Ja, det är klokt att boka boende i förväg. Det säkrar din vistelse och ger dig sinnesro. Det låter ju rimligt. Jag skulle hata att komma dit bara för att upptäcka att allt är fullbokat. Precis. Populära destinationer kan bli fullbokade snabbt, särskilt under högsäsong. Vilka faktorer tar du hänsyn till när du väljer boende? Jag brukar titta på läge, bekvämligheter och recensioner från andra resenärer. De är viktiga. Närhet till sevärdheter kan spara mycket restid. Ja. Dessutom är det bekvämt att vara nära restauranger och butiker. Och bekvämligheter som frukost eller gratis wifi kan göra stor skillnad. Absolut. Det handlar om att förbättra din helhetsupplevelse. Föredrar du hotell eller föredrar du att bo i semesterbostäder? Jag tycker om båda. Hotell erbjuder tjänster medan semesterbostäder ger en hemtrevlig känsla. Bra poäng. Alla har sina fördelar. Vilken skulle du välja för den här resan? Jag skulle nog luta åt ett semesterboende den här gången. Det kan kännas mer personligt. Det låter lockande. Dessutom kanske du har ett kök för att laga mat. Precis. Att laga lite lokala recept är alltid kul. Har du hittat ett ställe som fångar ditt intresse än? Jag har några i åtanke. Jag ska dela länkarna med dig så att vi kan jämföra. Toppen. Låt oss begränsa det. Ju tidigare vi bokar, desto fler alternativ har vi. Lektion 8. Att skapa den perfekta självpresentationen. Jag tror att en självpresentation borde fungera bra. Det sätter tonen för all interaktion. Absolut. En stark introduktion kan skapa ett positivt första intryck. Jag förstår. Vilka element tycker du är viktiga för en bra självpresentation? Jag tycker att det ska börja med ditt namn och en vänlig hälsning. Ja. Ett leende kan göra en enorm skillnad, eller hur? Absolut. Då borde du berätta lite om din bakgrund eller dina intressen. Det är en jättebra idé.
Hur mycket detaljer ska vi inkludera? Precis tillräckligt för att väcka intresse men inte överväldiga lyssnaren. Så, kanske ett roligt faktum om oss själva skulle kunna fungera. Precis. Roliga fakta kan göra dig minnesvärd och engagerande. Vad sägs om att presentera våra mål under den här workshopen? Det är också viktigt. Det ger sammanhang och kan skapa kontakter med andra. Jag håller med. Hur ska vi engagera vår publik när vi når dem? Att ställa frågor är ett bra tillvägagångssätt. Det uppmuntrar till interaktion redan från början. Ja. Det gör att alla känner sig delaktiga, vilket är nyckeln till en workshop. Och vi kan öva på våra introduktioner i små grupper innan den stora presentationen. Perfekt. Det kommer att hjälpa oss att förfina vår leverans. Jag ser fram emot att höra allas presentationer. Var och en kommer att spegla unika personligheter. Sant. Låt oss få ut det mesta av den här workshopen och lära av varandra. Lektion 9. Att hitta din väg. Ja, det är bara 2 kvarter längre ner på den här gatan och sedan sväng vänster. Perfekt. Jag är så hungrig. Jag har hört att maten där är fantastisk. Det är det verkligen. Deras meny innehåller en mängd olika internationella rätter. Det låter härligt. Jag älskar att prova nya maträtter när jag reser. Jag med. Att utforska olika smaker kan vara ett spännande äventyr. På tal om äventyr, har du någonsin gått vilse i en stad? Ja, just det. Jag gick en gång omkring i över en timme och letade efter ett café. Vad hände? Hittade du den till slut? Det gjorde jag. Det visade sig vara precis runt hörnet från där jag började. Så roligt. Ibland händer de bästa upptäckterna när vi går vilse. Precis. Jag snubblade över en charmig bokhandel under min avstickare. Det låter verkligen som en trevlig överraskning. Böcker och kaffe passar så bra ihop. Absolut. Jag tycker om att hitta små guldkorn när jag utforskar. Låt oss hoppas att den här restaurangen är en av de där gömda pärlorna. Jag har höga förhoppningar. Den har fått fantastiska recensioner online. Recensioner är hjälpsamma. De kan vägleda dig till de bästa platserna. Just det. Ibland litar jag dock på en väns rekommendationer. Ja, personliga erfarenheter kan vara mer trovärdiga än anonyma recensioner. Precis. Jag litar på deras åsikter, särskilt när det gäller mat. På tal om mat, jag hoppas att de serverar efterrätt. Det är jag säker på. Jag kan inte vänta med att unna mig något sött. Lektion 10. Att skapa nya kontakter. Hur lyckades du få nya vänner efter att du flyttat hit? Jag gick med i klubbar och deltog i sociala evenemang. Det hjälpte mig verkligen att träffa likasinnade. Det är en jättebra strategi. Vilka slags klubbar gick du med i? Jag började med en bokklubb och en vandringsgrupp. Båda var fantastiska för att träffa nya vänner.
En bokklubb låter trevligt. Vilken bok diskuterade ni först? Vi läste en thriller och diskussionerna var livliga. Alla hade olika perspektiv. Så roligt. Jag slår vad om att det utlöste intressanta samtal. Det gjorde det verkligen. Dessutom delade vi alltid snacks, vilket är en bonus. Snacks och trevliga samtal. Det låter perfekt. Hur är det med vandringsgruppen? Vandringsgruppen var underbar för att komma ut och njuta av naturen. Vandring är ett fantastiskt sätt att knyta an till varandra. Fanns det några minnesvärda vandringar? Ja, just det. Vi klättrade upp för en utmanande stig med fantastisk utsikt. Alla var uppmuntrande. Det måste ha känts givande. Firade ni alla er framgång efteråt? Det gjorde vi. Vi hade en liten picknick på toppen, vilket var underbart. Det låter som att du hittat en fantastisk gemenskap. Vilka råd skulle du ge till någon som försöker få nya vänner? Var öppen och tillgänglig. Delta i evenemang som intresserar dig och var inte rädd för att inleda samtal. Utmärkta råd. Folk uppskattar ofta ett vänligt bemötande. Absolut. Det kan leda till långvariga vänskaper om du tar det första steget. Jag kanske bara måste gå med i några klubbar själv. Lektion 11. Att förstå rättigheter i historien. Det är fascinerande att lära sig om baronernas rättigheter under medeltiden. Absolut. Deras kamp spelade en avgörande roll i utformningen av engelsk lag. Ja. Det är dock viktigt att komma ihåg att dessa rättigheter inte bara påverkade baronerna utan även vanliga människor. Precis. Idén om delade rättigheter erbjuder ett bredare perspektiv på social rättvisa. Många av dessa baroner kämpade för privilegier som i slutändan skulle påverka hela samhället. Ja, sannoliken. Undertecknandet av Magna Carta är ett utmärkt exempel på det inflytandet. Ja. Den etablerade principer som så småningom skulle sträcka sig bortom adeln. Och det lade grunden för individuella rättigheter, även för vanliga medborgare. Intressant nog krävde Magna Carta att kungen skulle respektera alla sina undersåtars rättigheter. Det är avgörande. Det handlade inte bara om baronprivilegier, utan om rättvisa och rättvisa. På många sätt började vanliga människor inse potentialen i att deras egna rättigheter erkändes. Absolut. Deras gräsrotsinsatser ledde till betydande sociala förändringar över tid. Jag undrar hur annorlunda samhället skulle vara idag utan de tidiga rörelserna för rättigheter. Vi kanske inte har de demokratiska principer vi värdesätter nu. Precis. Att förstå denna historia hjälper oss att uppskatta våra rättigheter idag. Ja. Det påminner oss om att kampen för rättigheter pågår, även i dagens samhälle. Bra sagt. Låt oss fortsätta utforska hur dessa historiska förändringar format modern samhällsstyrning. Lektion 12. Att omfamna hållbarhet. Jag har märkt att vår vattenförbrukning har minskat sedan vi införde några nya rutiner. Det är fantastiskt. Det låter som en win-win situation för både oss och miljön.
Absolut. Att spara vatten minskar inte bara räkningarna utan hjälper också till att bevara värdefulla resurser. Hur är det med att minska vattenanvändningen i trädgården? Jag har hört att droppbevattning är mycket effektivt. Ja, droppbevattning minimerar avfall. Växter får vatten direkt vid rötterna. Det låter perfekt. Har du provat den metoden i din trädgård? Det har jag. Växterna verkar mycket gladare och jag använder mycket mindre vatten. Otroligt. Jag borde fundera på det för min trädgård också. Några andra tips? Att använda regntunnor är ett annat bra alternativ. De samlar upp regnvatten för bevattning. Fantastiskt. Naturen ger oss gratis vatten, så varför inte dra nytta av det? Precis. Dessutom minskar det dagvattenavrinning, vilket gynnar miljön. Jag gillar hur små förändringar kan skapa stor effekt. Vad mer kan vi göra? Överväg att använda en kvast istället för en slang för att rengöra uppfarter eller uteplatser. Det är en smart idé. Det kan spara mycket vatten. Och att alltid kontrollera om det finns läckor i kranar eller slangar kan också göra skillnad. De små ansträngningarna blir många. Det handlar om att vara medveten. Precis. Tillsammans kan vi skapa mer hållbara vanor. Låt oss starta en kampanj för att uppmuntra våra vänner att också anamma dessa metoder. Bra idé. Tillsammans kan vi inspirera andra att gå med i hållbarhetsrörelsen. Lektion 13. Moderiktigt. Hej! Har du sett de nya modetrenderna? Ja, det har jag. Det händer så mycket spännande saker i modevärlden just nu. Vilken är din favoritstil bland de nya trenderna? Jag älskar verkligen återkomsten av djärva färger och överdimensionerade silhuetter. De gör vilken outfit som helst roligare. Det låter tilltalande. Jag har märkt att många designers omfamnar 90-talsstilen igen. Absolut. Det känns nostalgiskt men samtidigt fräscht. Tror du dock att de trenderna kommer att bestå? Modom är cykliskt. Det som går ur modet kommer ofta tillbaka. Sant. Jag såg några otroliga tryck på katvalken. Blommönster verkar göra comeback. Ja. Blommönster är perfekta för vår och sommar. De livar upp vilken garderob som helst. På tal om ljusa färger, vad tycker du om neonfärger? Neonfärger är definitivt ett iögonfallande plagg. De kan dra till sig uppmärksamhet när de bärs rätt. Jag antar att det krävs självförtroende för att bära sådana livfulla nyanser. Precis. Men väl stylade kan de bli fantastiska. Hur är det med accessoarer? Finns det något du är sugen på att lägga till i din samling? Jag älskar återuppkomsten av grova smycken. Djärva smycken kan verkligen lyfta en outfit. Jag håller med. Ett statement-halsband kan förändra en look totalt. Moden handlar ju trots allt om självuttryck. Det är helt sant. Det speglar personlighet och humör.
Låt oss hålla ett öga på dessa trender och kanske till och med prova några själva. Det skulle jag älska. Moden kan vara ett roligt äventyr att dela tillsammans. Lektion 14. Betydelsen av ödmjukhet. Har du någonsin tänkt på uttrycket född i en krubba? Ja, det är ganska djupt. Tanken att ett barn föddes på en plats där hästar hålls är ödmjukande. Absolut. Det symboliserar enkelhet och ödmjukhet, särskilt för en så betydelsefull figur. Det är intressant eftersom hans föräldrar inte kunde hitta ett ordentligt värdshus. Det måste ha varit ganska utmanande. Den belyser hur långt de reste och de omständigheter de mötte. Ja, sannoliken. De var långt hemifrån och ändå välkomnade de denna speciella händelse. Jag tycker det är fascinerande hur den här berättelsen berör många människor. Ja. Det lär oss att storhet kan uppstå från de mest oväntade håll. Precis. Ofta inträffar de mest betydelsefulla ögonblicken i enkla miljöer. På tal om det, har du några personliga erfarenheter där fantastiska saker kom från ödmjuka början? Det gör jag. Min vän startade en liten foodtruck och nu har det blivit en älskad lokal restaurang. Det är ett fantastiskt exempel. Det visar att med passion och hårt arbete är allt möjligt. Absolut. Berättelser som dessa inger hopp och uthållighet. Det gör de verkligen. Det påminner oss om att uppskatta resan, oavsett hur blygsam den är. Och det uppmuntrar oss att inse det vackra i våra egna utmaningar. Ja. Livets mest kända personer mötte ofta svårigheter innan de uppnådde storhet. Väl sagt. Låt oss komma ihåg att även de enklaste början kan leda till anmärkningsvärda resor. Lektion 15. Matbeslut. Bra val. Vad kan jag bjuda dig att dricka? Jag tar gärna ett glas vatten. Det är viktigt att hålla sig hydrerad. Absolut. Vatten är viktigt. Jag kanske skaffar mig ett kolsyrat vatten. Kolsyrat vatten ger en fin touch till vilken måltid som helst, eller hur? Ja. Det känns lite fint, även om det bara är vatten. På tal om lyx, har du någonsin provat ett fruktberikat vatten? Det har jag inte. Vilka smaker rekommenderar du? Gurka och minta är uppfriskande. Citron och lime är också ljuvliga. De låter fantastiska. Jag borde försöka göra dem hemma. Det är ganska enkelt. Hacka bara några frukter och lägg dem i vattnet. Perfekt. Jag älskar enkla recept som förhöjer vardagliga maträtter. Precis. Och vi kan lägga till örter för en gourmetviss. Fantastisk idé. Färsk basilika skulle vara otroligt god med jordgubbar. Jag är nyfiken. Vi borde experimentera tillsammans nästa gång. Jag ser fram emot det. Vårt vatten kommer aldrig att bli tråkigt igen. Ja, just det. Nu när vi är inne på ämnet, vilka matkombinationer tycker du om till dina drycker?
Jag älskar att kombinera kolsyrat vatten med lätta sallader. Det kompletterar den perfekt. Det är en utmärkt kombination. Jag brukar njuta av vatten till salta rätter. Salta rätter passar perfekt. Låt oss beställa lite utsökt mat till våra drycker. Lektion 16. Navigera hotellincheckning. Jag har precis checkat in. Vet du vilka dokument de kräver? Ja, de brukar be om legitimation och kreditkort. Det var precis vad jag trodde. De bad om mitt ID och kreditkort också. Det är alltid bra att ha dem redo. Tillhandahöll de all nödvändig information om din vistelse? Det gjorde det. Jag fick alla detaljer, inklusive frukostens öppettider och wifi. Det är bra. Det kan vara överväldigande om de inte kommunicerar allt tydligt. Jag håller med. Tydlig kommunikation gör incheckningsprocessen smidig och stressfri. Har du stött på några konstiga förfrågningar under incheckningen tidigare? Ja, faktiskt. En gång bad de om en namnteckning i en mycket utsmyckad bok. Jag kände mig som att jag skrev under ett kungligt dekret. Så roligt. Det måste ha varit en riktig upplevelse. Det var det. Jag kunde inte låta bli att skratta åt hur formellt det kändes. Det påminner mig om att hotell kan ha sina egenheter. Sannoliken. Vissa platser har unika traditioner som gör upplevelsen minnesvärd. På tal om traditioner undrar jag om det här hotellet har några roliga lokala seder. Det vore intressant att få reda på. Vi kanske kan fråga personalen när vi har möjlighet. Ja. Att prata med personalen kan ge inblickar i lokal kultur. Dessutom hjälper det till att skapa en relation. Jag tycker alltid om att prata med hotellpersonalen. Jag med. Det gör att vår vistelse känns mer personlig. Nå, ska vi lämna våra väskor och utforska bekvämligheterna? Lektion 17. Morgonritualer. Jag har börjat dricka citronvatten varje morgon. Det är uppfriskande och hjälper mig att väcka. Det låter intressant. Jag har hört att citronvatten har många hälsofördelar. Det gör det. Den ökar hydreringen och ger en rejäl dos C-vitamin. Jag skulle behöva en morgonboost. Jag dricker oftast bara kaffe. Kaffe är gott, men att blanda det kan vara uppfriskande. Varför inte prova citronvatten? Du har rätt. Jag ska testa det i morgonbitti. Fantastiskt. Pressa bara ut en halv citron i varmt vatten. Enkelt och effektivt. Det verkar enkelt nog. Jag är nyfiken på att se hur det känns. Du kanske gillar den piggiga smaken. Den kan lysa upp dina morgnar. Jag skulle behöva lite liv i min rutin. Vilka andra morgonvanor har du? Jag gillar också att meditera i några minuter innan jag börjar dagen. Meditation. Det låter lugnande. Hjälper det dig att fokusera bättre? Absolut. Det sätter en positiv ton för den kommande dagen.
Jag har försökt meditera förut men haft svårt att hålla ut. Det kräver övning. Börja med bara några minuter och öka gradvis. Det är ett bra råd. Känner du dig mer energisk efter att ha mediterat? Ja. Det rensar mitt sinne och förbättrar mitt allmänna humör. Jag är inspirerad. Jag tror att jag ska införliva både citronvatten och meditation i min morgonrutin. Bra idé. Att kombinera dem kan skapa en kraftfull start på dagen. Lektion 18. Förbättra språkkunskaper. Jag har märkt att många läser sagoböcker som är skrivna på engelska för att förbättra sina språkkunskaper. Ja, det är en fantastisk metod. Sagoböcker gör lärandet engagerande och roligt. Absolut. Vilka sagoböcker har du tyckt är särskilt användbara? Jag läste nyligen Den Lillprinsen. Språket är enkelt men djupt. Det där är en klassiker. Jag uppskattar hur den lär mig värdefulla livsläxor. Absolut. Det är anmärkningsvärt hur berättelser kan förmedla komplexa idéer på ett lättillgängligt sätt. Vad tycker du om att lyssna på engelskspråkiga kassettband? Lyssning är lika viktigt. Det hjälper med uttal och förståelse. Jag håller med. Ibland kan det förstärka det vi läser att höra språkets flit. Precis. Jag lyssnar ofta på ljudböcker. De är utmärkta för multitasking. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vilken genre föredrar du för ljudböcker? Jag gillar deckare. Spänningen håller mig fokuserad och engagerad. Mysterier är fängslande. Jag lyssnar ofta på historisk fiktion för att få en dos kultur. Det låter upplysande. Att lära sig historia genom berättelser är en effektiv teknik. Det är det. Och det ger sammanhang till ordförråd och uttryck. Precis. Ju mer vi exponerar oss för engelska, desto flytande blir vi. Vilka resurser rekommenderar du för nybörjare inom både läsning och lyssnande på engelska? Jag föreslår att man börjar med barnböcker och enkla ljudböcker. De är ofta lättare att förstå. Bra råd. De ger en solid grund utan att vara överväldigande. Låt oss uppmuntra andra att utforska både läsning och lyssnande för att förbättra sina färdigheter. Absolut. Tillsammans kan vi göra språkinlärning till ett roligt äventyr.